Här sitter vi och pratar hållbarhet, något vi faktiskt berörde också igår. Vi lovar en rad intressanta case i dagens sändning av EFN Börslunch. Idag är det onsdag, det är den 27 mars. Börsen balanserar på nollan och svensk ekonomi har gått in i en avmattningsfas, skriver KI. Vi noterar också att Swedbank faller fritt efter att Ekobrottsmyndigheten har gjort ett tillslag hos storbanken. Ja, handlas ner 7% nu under dagen. Och du sa avmattning, Gabriel, men här i studion har vi ingen avmattning, utan tvärtom. Vi har tre starka gäster med oss. Vi har Alexander Jansson från CB Fonder, Johan Florén från Sjunde AP-fonden och Anita Lindberg från Alfred Berg. Varmt välkomna. Jag tänkte, Johan, kan vi inte börja med att när det händer såna här saker i Swedbank, hur hanterar man det som aktivt ägande fond som ni faktiskt är? Ja, och då har man ju lite olika verktyg att jobba med. Och vad säkert alla ägare som är då aktiva här i Sverige gör är att de sitter nu och har en tät dialog och vill försöka reda ut vem är skyldig till vad och så där, vad de ska göra. Vi har ju lite mer globalt och kanske lite mer aktivistiskt perspektiv. Och det som verktyg som faktiskt ligger närmast till hands, det är att titta på snarare någon slags rättsprocess. Nu är vi inte där än, man måste ju utreda förutsättningarna, men om det är så att de verkligen har gjort någonting som skadar oss som ägare, så då är det möjligt att dra dem inför rätta. Och det har vi ett 15-tal processer som pågår just nu. Och det skadar bolaget ännu mer då, kan jag tänka mig. Ja, men det är ju liksom en liten att man måste försvara aktieägarnas rättigheter i såna här situationer. Så att det är både av finansiella skäl men också av principskäl. Det här har ju hänt, vi har ju Deutsche och Danske också, det händer den här typen av problem är återkommande inom finansbolag. Som hållbara investerare, det är ni ju allihopa. Hur ska man tänka i de här frågorna? Alltså det är en av de mest centrala frågorna såklart i branschen, hur man ekonomisk brottslighet i stort och hur man motverkar eller medverkar i det. Och allt som händer nu är ju tydligt ett branschproblem också. Det är någon slags lök som skalas sakta men säkert, men vi har nog inte sett slutet på den här processen, vare sig med Swedbank eller branschen i som helhet. Så man får väl lite grann avvakta och se. Absolut. Har du någon reflektion i frågan? Egentligen inte ur ett hållbarhetsperspektiv. Man kan väl ur ett generellt perspektiv bara konstatera att det pratas mycket om japanifieringen av Europa, så samma demografiska mönster och sådana saker. Och det som har varit absolut värst att investera i, eller sämst att investera i Japan sedan bubblan sprack 89-90, är ju banker. Och lite liknande ser vi i Europa, att bankerna har ju efter finanskrisen, jag menar, Deutsche Bank är ju 50% under botten 2009 eller någonting sånt. Så det är ju faktiskt ett tema som har, där finns det en relevans i varje fall i det temat. Intressant och beklämmande. Men vi ska prata tillväxt, vi ska prata hållbar tillväxt. Och Anita, du har med dig ett par kugghjul och ett resonemang som handlar om att Stockholmsbörsen är ett ganska bra ställe för att skapa den här typen av tillväxt. Jo, men jag tycker det. Det är där jag ägnar största delen av min tid. Och jag tycker att man ska komma ihåg att Stockholmsbörsen har några kvaliteter som är ganska bra för att skapa hållbar tillväxtpotential. Jag tror vi hade några grafer som vi kan kika på medan jag pratar. En sak är ju att svenska bolag generellt var väldigt tidiga med att anamma hållbarhet. Kanske drivet av helt andra krafter än idag, men att många stora svenska bolag var tidiga med att börja jobba med hållbar affärsutveckling, hållbart företagande och introducerade det för 20 år sedan. Och det är en mognadsfråga innan man då kan göra det här till en affärsdrivare också. Och där är många stora svenska bolag idag. Så det är ju väldigt många av dem verksamma på en internationell marknad och känner av de stora globala drivkrafterna där inom hållbarhetsområdet. Så det finns mycket kunskap och affärsrelevans att jobba med det. Och det tredje är ju innovationsklimatet som är omvittnat starkt i egentligen hela Norden. Vi ligger på topp i många såna här innovationsindex. Får jag fråga Johan, hur driver ni på den här utvecklingen? Ja, alltså vi investerar ju dels i den här typen av, vad ska vi kalla det, bolag som löser problem då. Och det är en del av det. Men apropå kopplat till det du sa, gjorde vi också en undersökning för några år sedan bland svenska bolag och hur de såg både på hållbarhetsfrågorna generellt och hur de såg på stramare lagstiftning och tydligare incitament. Och majoritet var helt positiva, även på kort sikt. Därför de såg att det här är någonstans där de redan har en fördel i en global kontext.
Och om det är så att vi odlar den fördelen, alltså den här svenska hållbarhetskulturen, om man ska säga, så kan de även tjäna pengar på det. Och apropå bankerna och det här, det finns ju ofta folk som säger att vi är lite självgoda i Sverige, vi tycker att vi är lite bättre. Vi kanske ska sluta fokusera på det, men titta mer på vad är det för bolag vi har på börsen och vad är det för drivkrafter de har i sin affär. Och den leder mot hållbara affärsmodeller i många fall. En annan sak som verkar elda på den här trenden, det är tekniken som verkar komma till vår undsättning. Och du har med en graf som visar på det, att det blir snart billigare, mer förnybart, eller hur? Exakt, och det är väl kanske ett inlägg i hela den här klimatdiskussionen, att vi som sitter så att säga med bolagen och tittar på teknikerna och vad de kommer fram med, så ser jag väldigt optimistiska faktiskt kring vad som händer i världen. Och den här grafen visar just det, att vi är idag i ett läge där förnybar energi faktiskt är konkurrenskraftig, till exempel Indien då. Det vi ser här nu är en graf då, alltså där vi har det röda lodrätta strecket visar då när den billigaste förnybara källan av sol och vind krossar och ovanifrån då det billigaste fossila energislaget, vilket då är kol i samtliga fall. Och där ser vi då att i Indien så har det redan skett, och i Tyskland då, som är den tuffaste marknaden för förnybar energi att nå konkurrenskraft, så räknas det ske inom 5 år. Och det här är ju helt avgörande, för jag menar, så länge vi lever i en marknadsekonomi så är det här som avgör. Och det här är då alltså utan subventioner. Så när vi kommer till den punkten så sker det här av rätt skäl, ekonomiska skäl, och då kan man tycka vad man vill om saker och ting. Men då behöver vi inte införa planekonomi, utan marknadskrafterna kan... Det är förhoppningen i varje fall. Ja, men det här tycker jag är ett bra exempel på... Ofta pratar man ju när man pratar om hållbarhet om stranded assets, branscher som kommer slå sig ut och det kommer bli problem. Det här är ju precis samma sak, fast på det andra perspektivet. På samma sätt som vissa branscher inte kommer ha en plats i framtidens low carbon samhälle, så kommer vissa andra kunna utvecklas fantastiskt. Och att leta efter dem, det är kul att göra båda i alla fall. Och det ska vi göra nu. Ja. För nu sitter våra case-törstande tittare och bara undrar var ska vi stoppa våra surt förvärvade sparpengar. Anita, du har med dig ett bolag som åtminstone är värt att nämna i det här sammanhanget. En klassiker. Ja, en klassiker. Jag vill väl egentligen slå ett litet slag för de strukturella vinnarna i det här. Bolag som gör det de alltid har gjort, men de råkar göra det som vi kommer behöva mer av framöver. Kollektivtrafik är någonting som också har blivit ett politiskt verktyg. Och det kan vi säga, de här drivs ju av en lokal marknad, så de här tillhör ju inte de här internationella bolagen som drivs av de stora trenderna, utan de drivs av vad vi faktiskt gör här i Norden. Men som vi såg här, så var det alltså Nobina som Nobina, vi pratade om. Ja, precis. Bussoperatör med systemkompetens brukar jag tänka på dem som. Det vill säga, de kör inte bara buss, utan de kan faktiskt hjälpa sina kunder att göra det här på effektivast möjliga sätt, planera rutter och faktiskt få folk att ställa bilen, göra det attraktivt att åka buss. Men intressant. Man måste inte investera i teknikbolag för att få den här påverkan. Ska vi gå vidare? Alexandra har med sig en hel trio av heta... Ja, det har han. Och framförallt så ett bolag vi brukar prata om, Tomra, är med där såklart. Men det är också Vestas, Vind och ett nytt bolag. Som vi ska komma... Nytt för oss i alla fall. Nytt för oss, exakt, som vi ska komma tillbaka till senare. Men vi kan väl börja med Vestas. Ja. Och det kan man ju säga att till skillnad från de här andra två, då, som framförallt Tomra, som har blivit väldigt populärt, vilket också återspeglas i värderingen, som man nog får säga att det är väldigt hög för tillfället. Vestas däremot är väl lite fortfarande... Det har ju varit ett bolag som har varit lite upp och ner, och det har inte alltid varit medvind, utan ganska mycket motvind. Men där tycker vi att... Det finns... är bra med Vestas. Exakt. Visst, den skulle plocka upp den. Den var gratis. Och vad gäller liksom den strukturella biten med branschen, så är det ändå som så att vindbranschen växer ungefär 6-7%, eller upp cirka 10% per år globalt, och väntas göra så de kommande åren, vilket är en ganska bra tillväxttakt. Det är liksom inte för mycket och inte för lite. Samtidigt är då Vestas marknadsledande globalt. Och man börjar också komma in i ett så att säga moget skede vad gäller hela vindbranschen. Att man har dels då en fortsatt bra tillväxt i nya installationer av vindturbiner. Sen har man också en ganska stor serviceaffär idag, på grund av att man har installerat väldigt många vindturbiner. Där man också har en god marginal jämfört med hisstillverkare eller någonting sånt. Och sen börjar man också komma in i en fas nu i framförallt Europa, där ungefär 30-35% av den installerade basen har nått sin livslängd någonstans kring 20-25 år. Vilket innebär att de ska bytas ut.
Så då kommer det ett tredje ben in här för Vestas att sälja in i. Och det låter ju jättebra, men vi hade faktiskt en gäst här, Lars Hallström, som sa att den här produktionsomställningen kanske inte blir så smärtfri som många har prisat in. Kan det här leda till marginalpress? Är det ett orosmoment? Det är möjligen så, men det är ingenting som vi egentligen oroar oss väldigt mycket för. Utan snarare är det som så att Vestas, till att börja med så tycker vi inte att Vestas är alls orimligt värderad. Det är liksom så att säga, förväntningarna är inte skyhöga på det här bolaget. Mm. Det är en sak. Och den andra saken är ju då att Vestas har ungefär 15% av sin försäljning där från service. Men man har mer än dubbelt så hög marginal, man har ungefär 10% rörelsemarginal i hela verksamheten och ungefär 25% i serviceaffären. Och det är en affär som växer snabbt också. Så det är också en så att säga, kudde här som gör att man eventuella sådana problem ska kunna balanseras kanske den vägen. Men också eventuella så att säga, konjunkturella motvindar i form av lägre efterfrågan och så på nya turbiner. Hur ser det ut med olyckor i de här vindkraftverken? För det har ju varit för några år sedan i alla fall, ja. Stort att du har... Ja, det är nog inget stort problem. Det är väl något som Vestas har jobbat mycket med, så att säga, att få ner olyckstal och den biten. Men idag skulle jag säga att man har lyckats väl med det, så att det är liksom inget stort problem. Det kan man ju också se som ett hållbarhetsproblem. Så att säga, Johan, vad tänker du när du ser den här listan på vindkraftsbolag? Är det något som Sjuan är involverad i också, investerad i? Ja, alltså, vi har ju 3000 bolag globalt. Du har väl koll på alla? Ja, okej, precis. Och det är väl knappt 1% som är i Sverige. Så att, vi har ju rätt liten Sverige-exponering. Det som är, vore väldigt intressant att höra kanske i ett annat sammanhang, då, men det är ju den här, man har ju tekniken som en möjlighet och så har man politiska förändringar som en möjlighet, men också det kan ju vara motsatt. Om man tittar just på oljeindustrin till exempel, så ändrades ju hela egentligen kartan ritades om när den oljan gick ner till halva priset eller något sånt här. För det påverkar ju till exempel förnyelsebara då, källor. Så att det är en väldigt svårförutsägbar värld att navigera i. Och apropå att kartan ritas om, så ritas ju kartan om också för vindturbiner. Vi har en maffig bild på framtidens snurror. Stora som ett Eiffeltorn. Mm. Och det här är ju väldigt viktig poäng tycker vi att göra just det här med teknikutvecklingen som sker. Och så att säga, återigen det här med att vi tror att teknikutvecklingen kommer att hjälpa oss väldigt, väldigt mycket framöver som den har gjort de senaste 100 dryga åren. Och den här grafen visar ju det är liksom väldigt många aspekter här som är intressanta. En sak är till exempel att om man dubblar då storleken på ett vindkraftverk, alltså dubblar längden på ett blad, så fångar man 4 gånger så mycket kraft. Så det här är också så att säga, mer eller mindre exponentiella samband. Och en annan faktor som är väldigt intressant är att om du har ett vindkraftverk högre upp i luften så har du mindre friktion, alltså du fångar upp mer vind på grund av att du har liksom skog och byggnader som kan störa annars. Och den faktorn är ännu mer kraftfull så tillvida att där har du om en vindby är 15 meter i sekunden kontra en vindby som är 30 meter i sekunden, så innehåller vindbyn som är 30 meter i sekunden 8 gånger mer kraft. Så du har en enorm effekt i att fånga upp mer vind. Och det ska man ha med sig här just där. Det är inte ditt ursprungliga resonemang att kostnaden exakt, blir... Exakt. Så du får en exponentiell utveckling på den här teknikutvecklingen. Och sen så är det ju också som så att de här turbinerna börjar nu bli så stora att det räcker. Alltså för land, alltså yta har ju varit ett problem tidigare. Många kanske inte vill ha en massa med vindkraftverk. Framförallt liksom det klassiska man in på min bakgård. Men här har du då en faktor där du börjar komma upp i över 10 megawatt per snurra. Vilket innebär att om du jämför till exempel med svenska kärnkraftverk som ligger upp mot en gigawatt i effekt. Så har du alltså, det räcker med att du sätter in ungefär 50 och 100 vindsnurror av den här storleken. Så är du uppe i samma effekt då, i varje fall som kärnkraftverken är. Sen är det inte 24-7 produktion, men det är i varje fall ur ett effektperspektiv samma nivåer. Det krävs relativt få. Vi ska gå vidare till en annan klassisk sektor, nämligen fastighetssektorn. Mm, precis. Nej, men jag tänker att när det gäller hållbar tillväxt, hållbart värdeskapande, att vi behöver vrida och vända lite på perspektiven. Nobina pratar vi om utifrån att vi behöver mer kollektivtrafik, tror vi. Sen finns det ju andra omställningar som kanske inte är drivna av hållbarhet utan av andra faktorer, men som ändå sker. Övergången till e-handel till exempel som växer varje år. Vi har någon graf på det där också hur vi ser det. Det är fortfarande en låg nivå, men en stor potential. Katarina, fastighetsbolag här och vi har i nästa graf har vi lite handelsomställning. Catena fastigheter då ska vi säga. Det finns ju Catena Media också. Fastigheter är ju ett logistik
fastighetsbolag. Och hållbar logistik kommer att vara helt avgörande för att få det här skiftet i konsumentbeteendet att bli hållbart. En del i kedjan. Var man bygger sina logistikhubbar, hur man förenklar hållbara transportmedel och så vidare. Och där har ju ett bolag som Catena byggt upp en väldig kompetens. Just på samma sätt som Nobina har sin systemkompetens kring persontransporter, så har ju de en systemkompetens kring hållbar logistik som jag tror kommer gynna dem framöver. Och det ser vi också att deras aktiekurs har ju tickat på stadigt och bra här. Så det här är ju ett bra bevis på att fastigheter kanske inte är det första man tänker på när man tänker hållbara investeringar, men det finns ju många andra bolag som faktiskt gynnas av den gröna vågen vi har. Och det är ju alltid intressant. Ja, och nödvändigheten att ställa om vissa svenska fastighetsbolag ligger bra till. Det känns som att många av dem har gröna svenska obligationer. Fastighetsbolag är jätteduktiga generellt sett. Ja. Och fastigheter är också mycket utsläpp. Byggnader och fastigheter står ju för en stor del. Så att när man kan förbättra det, om man energieffektiviserar eller vad det är, så är det ett viktigt strå att dra till stacken. Mm. Fastigheterna själva, om ni är ute och pratar med dem, hur stor vikt lägger de vid det här? Från ett investerarperspektiv så är ju helt klart någonting som det här utvecklas hela tiden, och av det enkla skälet att väldigt många investerare idag är intresserade av att göra gröna investeringar, vare sig det går via obligationer eller direkt. Och det betyder ju bättre möjligheter för dem att finansiera sig. Och dessutom kan de ju ofta sänka kostnader. Så det är en dubbelvinst där. Det är också många inom kommersiella fastigheter som också vittnar om att det har blivit en väldigt viktig affärsmässig drivkraft att kunna erbjuda det miljövänligaste huvudkontoret till något börsnoterat företag eller vad det nu kan vara. Det har blivit en del av varumärket att ha hållbara fastigheter. Hörrni, vi ska hinna med ett case till. När man ska till fastigheten så vill man ju åka dit med sin elbil, kanske. Lite samma resonemang. Tekniken blir bättre och billigare av sig själv, så man kanske inte behöver göra så mycket som lagstiftare. Men här ser vi en graf som visar snabb teknikutveckling inom batterier och elbilar. Ja, den här grafen visar specifikt då för vad heter den, tjock-tv, alltså bildrörs-tv, och hur den då slås ut av platt-tv. Den vänstra grafen. Ja, och den högra grafen visar då, så att säga, att någonting liknande troligen kan vara på gång. Det är ju så att säga omvända S-kurvor. Alltså S-kurvor visar ju ofta, så att säga, tillväxt av en ny teknik. Medan här visar då egentligen haveriet för en gammal teknik, vilket då är alltså inversen av den nya tekniken. Och det här är, ska jag säga, högst troligt faktiskt att komma att bli så här. För vad vi också vet, det här är ju ganska mycket drivet av kostnader på batterier. Och vad vi har sett hittills så är det en utveckling som väldigt mycket liknar det vi har sett inom både solpaneler och vindsnurror. I nästa graf så ser vi att det kommer leda till att förbränningsmotorn per automatik kommer att bli passé, helt enkelt. Exakt. Och någonting som också ska minnas när man tittar på såna här grafer är att konsensus eller marknaden eller vi som tycker till om sådana här saker ofta har väldigt, väldigt svårt att förstå kraften och hur snabbt det går. Så om man tittar på till exempel konsensusprognoser på priser på batterier till elbilar, priser på solpaneler, och tittar över en 10-årsperiod så ser man att förväntningarna är konstant för låga. Alltså man tror hela tiden att priset inte kommer att kunna falla så mycket. Sen faller det ännu mer. Så det här framstår som en dramatiskt skifte. Är det vi ser här i grafen? Ja, exakt. Och det här är då, det ska man ha med sig när man tittar på den här grafen. Men här ser man då de kurvorna då som kommer från vänster till höger och är stigande trend. Det är alltså då förbränningsmotorn som den ser ut idag på kostnadssidan. Och den då heldragna linjen är alltså med de som uppfyller de regulatoriska kraven som finns idag på utsläpp, vilket ju alla bilbolag kanske inte alltid gör på korrekt sätt i varje fall. Och den andra då sträckan är helt enkelt bilar som inte uppfyller de regulatoriska kraven med avseende på utsläpp. Hörrni, vi ska avsluta med den sista grafen. Du nämnde litiumbatteriernas prisutveckling som förstås blir billigare väldigt snabbt. Ja. Nu har det nog gått 20 minuter. Den som tittar på börsen som ändå inte vill investera kan väl trösta sig med att Soffliga fonden också är väldigt investerad i den här typen av placeringar. Kan du inte berätta om ert senaste initiativ väldigt kort innan vi tar? Väldigt kort så har vi då under förra året satt två nya mandat, eller det är ett mandat med två delar, och det ena då är relaterat till färskvatten och hållbarhetsmål nummer 6 och den andra 13, och där ingår nog en del av det här för det är energiteknik och sådär. Och det handlar ju om att egentligen finansiera de som ska lösa den här utmaningen vi står inför.
Jättebra. Kalasintressant. Tack så mycket för oss. Imorgon är vi tillbaka. Då ska vi titta på Frontiersmarknader. Det gör vi tillsammans med Aki Kostiander och Peter Elam Håkansson. Häng med oss då och tack för idag. Och tack så mycket. Tror ni de är hållbara? Det blir jättebra.